Tjena allihop, tack för att ni hängde med i detta. Vad ska vi kalla det? Denna rest säger vi bara. Vi har 20 spots och en lycklig vinnare. Jag kommer lägga upp en liknande sån här direkt efter det här. Så kör vi en till sån. Men det blir bara två. Idag i alla fall. Ska vi se. Live. Paste. .49 stämmer bra. Lycka till allihop. Jonas Jonsson, nummer 3. Du är en vinnare. Tack så jättemycket alla andra också. Och ha en trevlig breakkväll, Jonas.